God morgon. Nu är klockan 05:45 och jag ska åka 45 minuter. Här ser det fortfarande ut som kaos. Men nu ska jag få åka in och lämna in bilen så att den får fönster. Så min älskade Emma kommer att åka med mig med sin bil så hon kan köra mig sen efteråt. Men så är det. Så nu ska jag äta frukost och sen är jag out. Men då är vi ju tillbaka här nu då på stället where it all started. Så när jag hämtade upp min bil så tog jag inte ens hem den utan jag körde den direkt till det här stället som hjälpte mig faktiskt med isoleringen och takluckan bara för att det skulle gå mycket, mycket fortare så att jag bara kunde börja bygga direkt. Så att ja, då var vi tillbaka. Vad gör man inte om man inte tajmar vänskapsfrukost och att få en privat chaufför? För nu lämnar vi bilen. Hej då bilen. Hej då bilen. Hej Emma, hej då bilen. God morgon. Vacker som en dag. Nu är det kaffe. Jag sitter och jobbar med tjejerna. Jag kan verkligen göra två saker samtidigt. Och Jasmina och hämta mig i min andra bil. Ja, sen åker vi i alla fall och hämtar vännen. Och jag är så jävla taggad. Och så ska jag flytta ut allt det här för mamma kommer hem ikväll och det är fortfarande ett kaos här. Men jag börjar se slutet i tunneln. Min bil! Woo! Som du har hämtat och som du kör. Oj, det är mot sol. Nu ska jag försöka hem igen. Min lilla pärla. Jag vågar knappt köra den. Alltså jag orkar inte det som jag kör en skitsnabb go-kart. Den svänger jättefort. Den bromsar jättefort. Den gasar jättefort. Så hörni, det börjar bli en vana att äta frukost på Mahal och jag bara byter sällskap. Alla som kör mig fram och tillbaka och hämtar bilar hamnar på Mahal och på frukost. Jag klagar inte. Alltså det här är så jäkla gott. Pancakes. Social media. Jag har dött allt. Jag står och förklarar för Jasmina hur jag ska bygga om det. Och hon bara, men hur får du? Jag förstår inte, det måste vara massa grejer som är grund. Jag bara, nej men alltså, nu har jag ju tömt allt. Vad hade jag inte tömt Jasmina? Du syns inte, kom in. Alltså, ja, nej men då jag nyfiken som jag är. Vad hänger här i ansiktet på mig? Hennes jävla trosor. Använda. Boysen här inne har jag bara haft något att titta på. Ja, alltså de har ju fantiserat väldigt mycket om det kan jag tänka mig. Och har använda trosor som hänger där. De har varit manliga och finns fönster. Ja, det kan det alltid vara lätt som sagt. Nej men så här, man har väldigt roligt med dig. Du har känt mig några år. Jag slutar aldrig förvåna. Det här var Let's see what will happen next. It's now time to go. Okej, nu
Bilen är inflyttad i. Jag har sovit första natten med fönster. Det var varmt för solen löser rätt in. Men det är så skönt att ha ljus där inne. Och nu är jag på väg till vad heter det? Synoptik och ska göra en synundersökning så att jag ska kunna få övningsköra motorcykel. Det är lite konstigt att säga, men för er som har följt mig länge så vet ni vilken skräck det är. Men som sagt, hellre köra själv än att sitta bak på. Så det är bara att ta tjuren vid hornen and do it. Alltså nu älskar jag Vanlife. För jag sa, min mamma kom, jag har ju stått där och så kom min mamma hem i natt. Så i morse såg sig för första gången sen jag kom tillbaka till Sverige och första gången på typ 9 månader. Så hon bara, kommer du hem till middag ikväll? Och så jag bara, jag vet inte, jag kanske får feeling för att stanna någonstans. Och det fick jag. Och här fick jag feeling att stanna, så jag ringde precis mamma och sa, jag kommer inte att parkera hemma hos dig i natt. För jag har en parkering jag inte vill släppa. Jag står så nice, jag har legat här och solat och badat med min kompis Anna nu. Så mamma kommer hit istället så ska vi ha picknickmiddag. Och alltså, jag säger bara, jag älskar mina fönster och jag älskar det här stället. Alltså det här är helt magiskt, alltså kolla på det. Även om det inte syns så mycket här, men alltså det är så nice. Och sen bara... Hej mami! Mitt batteri har laddat svindåligt så jag hoppade upp och kollade mina solceller. Och jag har stått under mammas blommor, alltså massa blommor i träden. Så de är helt klibbiga, så jag tror att det är därför. Så jag ska tvätta om, jag hoppas att det blir bättre. Jag sitter här och dricker ett glas vin och kollar på folk som tar ett kvällstopp. Och jag tror faktiskt att det här är alltså första gången jag typ stannar upp. Alltså idag, hela dagen idag har typ varit första gången jag stannar upp sen vi började resa uppåt. Alltså sen Spanien, för det har liksom varit snabbt genom Portugal och sen, ja men, ni vet ju hela resan liksom, Belgien, Nederländerna, Tyskland, Sverige, runt i södra Sverige, upp till motorcykelvänt, upp till midsommar, ner till Stockholm, dun. Alltså sen jag kom till Stockholm så har det varit, alltså jag har haft hjärtklappning, så stressad jag har varit. Jag har 2 bilar som ska besiktas och min andra bil ska lagas och fixas och säljas och det ena efter det andra, och den här bilen skulle besiktas och få fönster och jag skulle tömma allting och rensa allting och så bara grej efter grej efter grej. Men i alla fall idag jag kände bara det, alltså på lördag så måste jag liksom, visst jag gjorde synundersökning i morse och sådana grejer jag behövde göra, men sen har jag bara haft en så fantastiskt mysig dag med först Anna, tränat, legat och solat, badat, pratat om livet. Inte träffat henne på jättelänge. Mamma kom hit och vi hade picknickmiddag och vi drack vin. Och sen har jag suttit uppe på taket och bara lagt bort telefonen och bara varit med mig själv. Och åh gud. Det är som att jag liksom inte har hunnit typ inse vad jag har gjort. Jag har liksom inte hunnit landa i någonting, för det har varit så jävligt stressigt. Så jag trivs ju inte med stress. Jag älskar när det händer saker, men inte när det har varit så stressigt. Och det är fortfarande en stress vi har velat åka för, så det har verkligen inte varit så. Vi har haft det fantastiskt och jag älskar det, men jag har liksom inte hunnit stanna upp och min to-do-list har liksom blivit längre och längre och längre. Så jag vet inte, det liksom känns som att jag
jag har liksom kraschat en gång och snart kraschar jag igen liksom. Men idag har verkligen varit bara att stanna upp och ta det lugnt och tanka energi. Och jag bara, alltså det är glädjetårar, men alltså känslosamma tårar. Jag känner bara att jag är så otroligt tacksam. Alltså jag är så glad för att jag valde det här livet. Jag är så glad för att jag valde att göra det här. Jag följde min magkänsla totalt. Sålde allt nästan. Flyttade in på 5 kvadrat och bara, förlåt att jag inte ens tittar in i kameran. Jag kollar på min fantastiska utsikt. Men jag är bara så glad att jag tog beslutet. Och jag är så glad att jag har vågat följa mina drömmar. Och till alla er där ute som funderar på om ni ska göra någonting eller inte. Om det är en dröm, om det är någonting du vill göra, så gör det bara. För är det någonting som ni verkligen vill och verkligen känner att det här är verkligen vad jag vill göra och är menat, så oavsett vad så kommer det alltid vara värt det. Alltid. Och jag säger bara, skit i allt vad normer säger, att du bör göra det här, du ska göra det här och folk tänker så här och folk tycker så här och dan. Det bästa med livet är att vi gör precis vad vi vill. Och sen finns det konsekvenser på saker och ting. Det finns konsekvenser på om vi gör saker som man inte får göra. Det finns konsekvenser på saker om man tar vissa beslut och det är någonting man själv måste vara medveten om. Men när det gäller att följa sina drömmar så är det så här, alltså vi har bara ett liv och vem kan någonsin säga till dig att din dröm är för liten eller för stor för att inte följas? Det är så taskigt när någon försöker få en att inte följa sina drömmar, tycker jag. Men det är också människor som oftast inte förstår. Så vad ni än gör, kör bara. Livet är för kort för att inte våga. Go for it. Alltså kan man ha en mer magisk morgon än det här? Det är helt fantastiskt. Och alltså nu har jag några som har gått förbi här, som även gick förbi här igår. Alltså står typ i ett bostadsområde. Även fast klockan är 7 som normalt. Alltså det finns folk uppe, för det är så magiskt vatten. Och jag bara älskar när folk vågar komma fram och vågar titta, vågar fråga. För det är så osvenskt. När folk gör det så blir jag liksom jätteglad. Men oavsett hur mycket jag gärna vill sitta kvar här, så är det dags att åka. För nu ska jag åka och hämta ett paket, åka och handla, och sen har jag en teamdag faktiskt med jobbet. Och det ska bli superkul att få träffa alla kollegor igen. För det var typ ett år sedan. Alltså jag som är världens badkruka har övertalat Elin att vi ska bada igen. För andra gången. Jag skulle liksom bada själv och Elin bara okej då, jag sätter väl på mig badkläderna då. Exakt. Men vad gör man inte för någon man tycker om? Haha, love you. Nu badar vi. Wow, nu hörni. Nu har jag lämnat Gävle. Och nu är jag på väg till Andreas.
Jag har haft helt magiska dagar i Gävle. Det har varit häng med kollegorna. Det har varit, alltså många utav mina kollegor har jag liksom jobbat med i flera månader egentligen utan att ha träffat live på grund av att situationen är som den är. Så vi har jobbat online, vilket har varit helt fantastiskt att äntligen få se folk, och vi har haft fantastiska middagar. Bra jobbsessions, vi har tränat, allting liksom, helt underbart har vi haft det. Så tusen tack till alla tjejerna. Så tusen tack till Jessica, Elin, Annika och Victoria för helt magiska dagar och timmar med er i Gävle. Nu är jag som sagt på väg till Andreas i Härnösand, och vi sa det att vi ska mötas lite på vägen, så jag ska inte åka ända hem till honom faktiskt, och sen ska vi åka ut och ställa oss någonstans där vi bara, för han har ju parkerat bilen hos sina föräldrar, men vi ska ställa oss och ha lite bara middag ute i skogen, bara ha lite gött vanlife och mysig stund, och sen åker vi tillbaka till hans hus då imorgon igen på lördag, och då ska vi på partaj och det ska vara middag med grannar och grejer. Så än får jag inte vara riktigt osocial, men snart. Det känns i alla fall helt magiskt att komma upp dit och bara vara med. Jag kände nu att jag har nästan varit på väg och alltså det jag har försökt säga på den här videon, jag har försökt säga 3 gånger nu, för nu börjar hela min bil tjuta och bara emergency mode, och jag bara ringde Andreas i ren panik och vad gör jag älskling? Och han bara, du kanske ska stanna bilen. Men så stod det är AdBlue som behöver fyllas på, och då bara läste jag 800 meter, men det var visst 800 kilometer. Så jag kommer hem, jag vet inte hur man fyller på, så han skulle guida mig på telefon. Men jag kommer ju hem till honom, så att det blir superbra. Alltså damn, AdBlue skrämmer livet ur mig.